punkterna. Nu sitter vi i bilen och är på väg till ett dop. Och det är min kusin som ska döpas till Love. Jag förstår inte riktigt dop. Vi skulle inte tänka mig för tillbaka sen. Sorry för att jag inte spelade in, men jag tänkte spela in, men det var väldigt mycket, alltså många. Fast nu är jag ute och går med Domsund. Chico, Chico, stopp. Chico, säg hej. Hej. Men Chico, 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 du kommer. Och min kusin och min farbrors kompis och hennes och hans dotter är här. Och jag vet inte ifall hon får vara med på film, så jag tänkte att vi ville vara lite. Men så då gick vi ut och jag var tvungen att gå ut och gå. Ja, det vill jag också. Det är inte de roligaste personerna hon vill vara med. Vad ska du? Om du kissar på min sko, då dör jag dig. Nej, jag skämtar bara. Kom nu, Chico. Chico, gå lite. Träffa på. Vi har ganska lång väg att gå, så jag tänker att det blir en ganska lång video. Men nu så kommer jag börja. Och jag tror att den nästa video blir nog imorgon. Ni kanske märker att vi inte lägger upp så mycket video, så men det är för vi är inte så mycket med varandra. Och fast nu så nu är det ju väldigt mycket Fortnite för oss. Så fast imorgon ska jag nog vlogga på julafton lite på morgonen. Kanske inte hela dagen, men en stund. Och sen kommer nog någon i januari. Och sen så vet jag att det kommer komma upp typ 2 videos per dag i februari i en vecka. Så det kommer 14 videos på en vecka. Och då kommer jag vara själv, fast ett par andra kompisar kommer ju vara med, fast de kommer inte vara så synliga på filmen. Men de kommer finnas där så. Men det är i alla fall mitt schema som jag har planerat in nu. Alltså just nu. Fast jag vet inte om jag kommer hinna komma ihåg det här. Och som du så har jag ju en GoPro som jag kommer filma med. Och på anledningen för att jag inte har GoPro typ nu, det är för jag har inget minne i den, fast det kommer jag ha i februari i alla fall. Det kommer jag. Men jag säger liksom jag börjar filma lite. Kanske lite när vi kommer hem, men vi ses om typ 10 minuter. Okej, nu kommer jag vända kameran, för nu ska vi förflytta ett par typ några LED-boxar, och jag måste filma det här. Så jag kommer inte filma så länge, men ni kan ju se om det. För jag ska också ta foton med mobilen, för jag filmar ju med den. Så jag ska vänta nu lite här. Det kommer ta en stund. Men jag startar videon sen när de ska hitta upp dem. Okej, nu ska jag börja hitta upp dem. 2 minuter eller 3 sekunder. Nu
Nu ska ni försöka. Oj, alla går här med färger och är glada. Alltså det här är fett konstigt. Att det här är bara för att do. Alla står med varsin färg typ. Och nu ska vi skicka upp dem. Jäklar, alltså det här. Det här kommer se. Jag ställer mig här också. Det här måste jag lägga upp på YouTube sen. Alltså, alla har ju verkligen en färg klar. Och det här ska bli jättekul. Och jag filmar ju till YouTube. Vad läskigt. Fast jag vill ju inte stå så nära, för då kommer ju flyga. Det tror jag nog inte, för den flyger upp ganska fort. Eller jag vet inte, det var så länge sedan. Nej. Oj, där håller Stefan på med den. Stefan står. Stefan, tänd den. Stefan håller på här. Alltså, tänk om man börjar brinna. Åh, Stefan har risk för han har en sån här lite cigarettändare. Fast den tänd. Den. Vad rädd jag blir. Jag måste filma. Oj. Där är en igång. Lars är på gång här nu. Kolla, där brinner den. Filma nu. Jag ser. Oj. Gör du det? Ja, ja. Chico, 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 kom. Chico, kom. Kolla, kolla på det här. Kom, Chico, Chico. Chico. Kolla på det här. Jag börjar filma. Jäklar, du hade blixt igång. Det är jämna. Oj, där brinner den. Kolla där. Håll det här, Chico. Kolla, där brinner ju den blå. Där brinner... Nej, då. Det var farligt att jäka. Nej, men jag tror att de... Jag kommer filma tills det är klart, alltså. Ja, det kommer jag. Och sen kommer jag liksom filma upp så här. Ja, jag kommer filma upp. Sen kommer jag ta en paus och sen ska jag ta lite foton. Det kommer.